Är du med? Idag så sitter jag här med Siri! Det blir alltid lika stil, då gör du det så stil. Hej på er, jag hoppas att ni mår superbra. Idag så är jag här med Siri. Och idag så ska vi köra Try Not To Laugh Challenge. Men vi kommer ha vatten i munnen. Och jag fick helt inspirationen från Jocke och Jonna som gjorde den här videon. Jag har gjort en innuendo bingo innan, när jag och min kompis Hanna som sitter här. Vi gjorde en, man får lyssna på liksom typ lite klipp som ska låta lite snuskiga. Men nu kommer vi istället titta på klipp som ska vara lite roliga och då inte spotta ut vattnet helt enkelt. Så vi får se hur dina skådespelarskills är helt enkelt. Jag tror inte jag kommer skratta faktiskt. Jag känner mig ganska självsäker. Ja, jag vet inte riktigt om vi ska hålla några poäng eller någonting, jag tror vi skiter i det. Vi bara blir en rolig video. Så, vi kör! Ja. Får jag skratta hur mycket jag vill? Jag kommer klara det här. Så dålig!
Anna som tog fram de här videoklippen till oss. Tack Siri för att du ville vara med. Tack. Om ni tyckte om videon får ni jättegärna göra den tummen upp och tumma upp klippet om ni vill ha fler videos med Siri. Sen som vanligt får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Så ses vi i nästa video. Hejdå! 'Cause you and I